det till vänster där framme. Det verkar ju... Här var något vänster. Ja, just det. Vi ska ringa och fråga om man får köra upp. I någon mixer då med effekter och grejer. Ja, precis. Fast effekten här då, så ut går rena signaler på sen effekterna separat. På sång. Ja, man känner lite här. Och i studion har det funkat fint. Ja, det är en vana liksom. Det funkar, det är ju ja, men det är konstigt såhär när vi repade liksom. Funkar skitbra med min setup där nu. Och så nu bara så... Ja, det är rundgång och det som ja, men det är så lite när man inte har tid att kolla igenom varje grej och det har varit så här, oj, titt, det här var samma nu kör vi. Go!
Gyllene öttern. En gång till, jag hörde inte. Gyllene öttern. Som en hund, fast kortare ben. Som simmar i silkeshandskar. Och satt han på en sån barnstol så här uppe med benen och spelade med silkeshandskar. Och tittade på matchen. Jävla dåligt alltså. Hur det kan man blanda? Den är det. Det gör det. Så varsågod. Thank you.
favorit i Göteborg. Det här är Bruce Springsteens favorithotell från när han har kommit. Ja, men stan fick det så för att han skulle komma hit. Här är gamla Ullevi då. Det här är nya Ullevi. Det här är gamla Ullevi. Mycket på det här. Det måste ju vara många gånger som man sätter på en José González skiva när man ska mysa med sin älskade. Ja. Kanske man naknar en stund och så. Ja. Tänker du mycket på det? De kommer fram ofta. Vi träffades till musik. Vi skaffade barn till musik. Oj, oj. Ja, så det är nu kommer det in så här många. Så här. Vi föds många José alltså. Ja, men det, de här, vi har löpt honom och henne till José bägge två. Bröllopsförfrågningar. Ja. Så man kan säga att din musik har en sexuell kvalitet? Ja, för andra? Ja, ja, det kan man säga. Sen så är det ju väldigt mycket musik som har den kvaliteten. Men det beror ju... Fifty Shades of Grey. Vad säger du? Ja, visst är det den? Nej. 50 Shades of Grey, ja. Den kvalitetsboken. Ja. Att de nämner mig där. Nej. Jo, som ett sätt att de har haft, jag vet inte vem det är, men jag tror det är en tjej som sex och så kan jag inte sluta tänka på hette var, så då satte hon på min musik så hon kunde somna. Det är ju tvärtom. Ja, det är tvärtom. Tvärtom. Så det har en sexuell effekt. Så ja. Bara kanske en desexuell. Ja. Den här tredje skivan kommer ju José presenteras som José González, Göteborgs Barry White. Precis. Jävligt bra. Och finns det någon så här... Alltså, pitcha det resten. Blir fet som ett jävla as. Och så här, föräldrar som spelar musik för att bli födslar och sånt där. Mm. Speciellt. Vad
jag kan säga med största säkerhet att det har aldrig hänt oss. Att någon har fött till vår musik. Tänkte du det? Ja, alltså, snarare dött. Dött, ja. Do you play often? Every week. Yeah. Cool. We took out the traveling. Cheesy band. Yeah. People dance more there. Yeah. Je ne sais pas s'il y aura tous les musiciens, mais au moins, peut-être, mettre derrière la glace. And he was thinking about me. I don't know if one of the guys wants to play. It's very difficult for us. Yeah. I think for me too. This one looks like a blues music. Okay. Yeah. Vous pouvez chanter là, en fait. Okay. It's F. Moi, quand j'amène la guitare. F for. Okay. Yeah. J'amène la guitare. He's bringing his instrument. Gitarren? Nej, den här. Ja, gitarren med. 8 kanske.
Nej, så att det finns en scen för extremt dyra akustiska gitarrer. Ja, det finns. Typ handbyggda liksom. Och jävla snider i Syditalien typ. Ja, det är spännande. Ja, för sig. Men absolut. Nej, men det, ha ha ha.